Vi har ju väldigt stora tillväxtambitioner kommande året och åren. Och för att nå dem så krävs det att vi expanderar till nya marknader. Anledningen till att det är så viktigt att nå ut och sälja internationellt, till exempel i USA, är att du får en mycket större marknad. Alltså du har möjlighet att sälja till fler kunder. Nummer 2 skulle jag säga är att det tvingar dig att bli mer konkurrenskraftig. Alltså du vässar din affär genom att tävla med andra på en större marknad. Och det 3:e är att du bygger en slags motståndskraft när du säljer på fler marknader. Så du inte är helt utelämnad till efterfrågan på bara en marknad. Så Swedish Stockings grundades ju för 10 år sedan av Linn som fortfarande är kvar i bolaget som vd. Och vår vision och mission från början har ju varit att förändra strumpbyxindustrin. Så när vi grundades så var vi det första hållbara strumpbyxvarumärket i hela världen faktiskt. Och vi tillverkar alla våra produkter av återvunna material, certifierade naturmaterial i Italien. I en produktionsprocess som är miljövänlig och hållbar, både socialt och miljömässigt. Jag skulle säga att de största utmaningarna för oss vid en internationell expansion har ju varit att få koll på alla lagar och regler och best practice som gäller på andra marknader. Och sen såklart också se din utmaning att leva upp till kundens förväntningar, både återförsäljda kunder och onlinekunder. Så just att vad är det som gäller per marknad och hur förväntar sig kunden att vi ska bete oss och agera på den marknaden. Det vi ser är att många företag gör som misstag när de vill etablera sig på en ny marknad, att man inte har gjort tillräckligt med research, man känner inte till de regelverk och ramverk som finns ute på exportmarknaderna och man har inte rätt kontaktytor lokalt. Scale US är ett coachingprogram där svenska små och medelstora företag får möjlighet att delta. Man får ett skräddarsytt coachingprogram som är anpassat ut efter företagets specifika behov. The Scale US program was created based on the common challenges that we've been seeing from Swedish consumer goods and lifestyle SMEs when they're entering the US market. So within the program, we will support the companies with an array of advisory supports, which address those common challenges, such as setting up a U.S. subsidiary, complying with U.S. regulations, as well as working with local logistics, sales, and distribution partners in the U.S. Within the program, company will also be invited to visit New York for a delegation program, which will include different guest speaker sessions, visits, as well as events. Men vi sökte ju till Scale-programmet för att vi kände att vi behövde experthjälp med någon som har koll på den amerikanska marknaden. Både liksom hur det funkar för oss, men också hur beteendemönster hos kunden och så ser ut. Så det var jätteviktigt för oss att hitta någon expert som kan hjälpa oss med det här, då vi inte har den kompetensen in-house hos oss. Vi på Business Sweden kan hjälpa er med att göra en marknadsanalys, hitta nya partners, allt ifrån till att hjälpa er med bokföringen till att hitta ett skrivbord och sitta vid ute på en ny marknad. Samarbetet mellan Business Sweden och Swedish Stockings är ett väldigt bra exempel på hur lyckat det kan bli när man exporterar en svensk vara till en amerikansk marknad. Där Sverige är en del av det fina varumärket. Alltså, vi ska vara stolta över de produkter vi producerar här. De är hållbara, de är snygga och de är svenska. Och om fler vågade ta det steget, ja, då tror jag också att det skulle vara bra för Sveriges varumärke internationellt. Scale US is a recurring program. So if you are a consumer goods and lifestyle SMEs and the US is a prioritized market for you, please reach out to me or my team at Business Sweden. Looking forward to hearing from you. Mitt tips om man vill in på den amerikanska marknaden är verkligen att ta tillvara på det starka varumärket som Skandinavien är utomlands. Att just få in design, hållbarhet, kvalitet i det svenska och skandinaviska. Det är väldigt starkt i USA framförallt skulle jag säga. Har du några tips du vill dela med dig av? Ja, men jag skulle säga att ta hjälp av Business Swedens experter. Vi finns ju här och kan svara på både små och stora frågor och hjälper gärna till med att få in svenska bolag på en ny exportmarknad. Ja, jag håller verkligen med. Vi har fått mycket experthjälp av er som vi inte hade kunnat få annars. Kul. Jag har egentligen inte så himla mycket att tillägga annat än att det här är jättebra tips. Och till alla er där ute, ta chansen.
Alltså våga gå ut på en ny exportmarknad. Och lyckas man i USA, ja, då har man ju chansen att gå från ett litet företag till ett stort företag ganska snabbt.